Kära vänner, välkommen till 2021. Eftersom allt är stängt nu, men vi måste överleva på veckotidningen, så tar vi, och som ni märkt, och testar väldigt mycket läsk. Så det vi ska testa nu, det är den här. Den nya Red Bull, The Peach Edition. Förra året så var det plommon, den var inte så där jättegod. Och sen så, vad heter det, har det ju även varit tonic som man skulle ha till gin. Så vi ska prova den här. Problemet med Red Bull är, om man gillar Red Bull-smaken, så är den ju, smak i sig själv. Det är ungefär som Coca-Cola och Pepsi. Och då är det ju väldigt svårt att ha kvar Pepsi-smaken, så det enda som man kan liksom... För att ha kvar Pepsi-smaken, det man har lyckats med nu, det är lime och så är det hallon. Den här smakar verkligen persika. Så gillar man persika så är det här en bra grej. Så att, vad får den? Den får 3 stycken veckotidningar. Den är goda om plommon. Ha en trevlig helg.